Kammaren övergår till att behandla svaret på interpellation, svaret från näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 51 av Linda Modig, Centerpartiet, om framtiden för LKAB och samhällsomvandlingen i Kiruna. Ordet går först till näringsministern. Tack, herr talman. Linda Modig har frågat mig vilka initiativ och åtgärder som jag är beredd att initiera och vidta för att dels säkerställa fortsatt drift vid LKABs gruvverksamheter i Norrbotten, dels säkerställa ett aktivt engagemang från LKABs sida i den pågående stadsflytten i Kiruna. Som gruv- och mineralnäring har svensk gruv- och mineralnäring, herr talman, har ju stor betydelse för Sverige som land. I det regionala och lokala perspektivet samt utanför Sveriges gränser. Sverige ska fortsätta utveckla gruvindustrin och samtidigt vara ett föregångsland inom mineralnäringen när det gäller hållbar utveckling. Det är viktigt för regeringen att Sverige har moderna och effektiva tillståndsprocesser. Tillståndsprocesserna för gruv- och mineralområdet regleras i både miljöbalken och minerallagen. Regeringen har tillsatt miljöprövningsutredningen med uppdrag att lämna på förslag på åtgärder för att uppnå en mer modern och effektiv prövning enligt miljöbalken. Utredningen ska lämna sitt betänkande den 31 maj 2022. Regeringen har dessutom tillsatt en utredning om prövningsprocesser och regelverk för en hållbar försörjning av innovationskritiska metaller och mineraler. Utredningen ska bland annat analysera och föreslå förändringar av prövningsprocesser och regelverk så att bättre hänsyn kan tas till både ett projekts lokala miljöpåverkan men också dess samhällsnytta, till exempel minskad global klimatpåverkan. Utredningen ska lämna sitt betänkande i slutet av oktober 2022. Därutöver har regeringen utsett en samordnare som kan facilitera samråd samt bistå med koordinering kopplat till de olika prövnings- och planeringsprocesser som krävs för omställningsprojekt inom industrin i Norr- och Västerbotten. Mark- och miljödomstolen meddelade den 12 oktober att LKABs ansökan om tillstånd för fortsatt utökad gruvverksamhet avvisades. Regeringen är ju som bekant kan ju inte uttala sig om de juridiska överväganden som ligger till grund för domstolens beslut och ska inte heller yttra sig om mål i en domstolsprocess. Jag kan konstatera att LKAB har kommunicerat att den nuvarande verksamheten i Kiruna kan fortsätta som tidigare samt att bolaget avser att överklaga domstolens beslut men att de också samtidigt påbörjar processen med ny ansökan om överklagan inte får gehör. LKAB, liksom övriga svenska aktiebolag, lyder ju under aktiebolagslagen och det är därmed också bolagets styrelse och ledning som ansvarar för bolagets organisation och den löpande förvaltningen av den operativa verksamheten. Regeringen är medveten om att den pågående samhällsomvandlingen i Malmfälten är av unik art. Enligt statens ägarpolicy ansvarar ju styrelsen i ett bolag med statligt ägande för att bolaget sköts på ett föredömligt sätt inom de ramar som lagstiftningen, bolagets bolagsordning samt statens ägarpolicy ger. Regeringen har förtroende för att LKAB hanterar samhällsomvandlingen på ett ansvarsfullt sätt. Tack. Tack. Ordet går till interpellanten Linda Modig, Centerpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Jag vill tacka näringsministern för svaret. Det är fint att näringsministern noterar att den pågående samhällsomvandlingen i Malmfälten är av unik art. För insikten om Luossavaara och Kiirunavaara ABs unika ställning och den unika pågående samhällsomvandlingen i Kiruna och Malmberget, där en fortsatt gruvdrift förutsätter att delar av städerna undan för undan flyttas i takt med att brytningen breder ut sig, är självklara och viktiga utgångspunkter när vi diskuterar LKABs roll i statens bolagsportfölj. För LKAB, eller LK som vi säger hemma i Tornedalen och Malmfälten, är inget dussinbolag. Bolagets öde är sammantvinnat med Kirunas och Malmbergets historia, nutid och framtid. Ända sedan bolaget startade år 1890 har LKAB och gruvsamhällena vuxit och utvecklats tillsammans, sida vid sida. Idag bryts över 130 000 ton järnmalm varje dygn i LKABs underjordsgruvor i Kiruna och Malmberget och i dagbrottet i Leväniemi i Svappavaara.
Det är stora siffror och stora tal, nästan ofattbara att greppa. Skulle den här dygnsproduktionen av utbruten järnmalm motsvara stål så skulle det motsvara varje dygn omkring 6 Eiffeltorn. Bolaget står för 85% av Europas järnmalmsproduktion och är en växande leverantör av industrimineral. Bolaget är ett av Sveriges största exportföretag och en betydande arbetsgivare på verksamhetsorterna. Idag har 4500 medarbetare sin utkomst av bolaget och ytterligare direkta och indirekta arbetstillfällen skapas i regionen. Gruvdriften påverkar tillvaron för de flesta som lever i Kiruna, i Svappavaara och i Malmberget. Merparten av invånarna berörs. De tre samebyarna nära bolagets verksamheter på orterna berörs och många, många fler. Bolaget har sitt säte i Luleå. Och förstår man inte bolagets speciella ställning i och beroende förhållande till Malmfälten, Norrbotten och Sverige blir det snart problematiskt. LKAB är också en kassako i statens ägarportfölj. Bolaget har i decennier levererat betydande tillskott till den svenska staten och folkhushållet. Bara under 2010-talet har bolaget varje år utom tre skapat förvisso rörelseresultat men likväl i storleksordningen 5-15 miljarder kronor. Förra året var inget undantag. Man slog leveransrekord med 28,5 miljoner ton och en produktion på 27,1 miljoner ton. Fru talman, idag förädlas råmalmen från LKABs gruvor till klimateffektiva järnmalmsprodukter som används vid ståltillverkning. Produkterna levereras via Malmbanan och Ofotenbanans järnväg till hamnarna i Narvik och Luleå för utskeppning till kunderna runt om i världen. Samtidigt står bolaget, branschen och malmfälten inför stora utmaningar. Järn- och stålindustrin står för en fjärdedel av industrins samlade globala koldioxidutsläpp. Efterfrågan på stål förväntas öka med nära 50% till år 2050. Vi som konsumenter vi behöver järn och stål i vår vardag. I allt ifrån köksknivar till mobiltelefonmaster, vindkraftverk, bilar, broar, järnvägar, övriga byggnader. Och LKAB har alltid legat i framkant när det gäller att minska koldioxidutsläppen. Från 1960 till idag så har man nått utsläppsminskningar med 84%. Ändå så står bolaget för Sveriges fjärde största koldioxidutsläpp. Nu står bolaget inför sin största omställning och utmaning i dess 130-åriga historia. Målet är att skapa noll utsläpp av koldioxid från egna processer och produkter till år 2045. Det här förutsätter en rad investeringsbeslut. Det är stora tekniksprång som ska tas och mycket, mycket annat. Och jag vill därför fråga hur staten säkerställer genom det departement som Ibrahim Baylan är chef över att ägarstyrningen är tillräckligt aktiv för att LKAB ska lyckas med de här fantastiska utmaningarna. Hur säkerställer näringsministern att statens ägarpolicy understödjer den här utvecklingen? Tack så mycket. Näringsminister Ibrahim Baylan, varsågod. Tack, fru talman. Jag måste säga att det är man kanske kan kosta på sig det när man är på väg och lämna regeringen som jag har aviserat att säga det, att det är inte ofta man under interpellationsdebatt lyssnar på den som har ställt interpellationen och tycker att allt som sägs är ljuv musik i öronen. Det har hänt någon gång, man kanske säger något som man inte håller med om, men jag måste säga att det som Linda Modig nu tar upp och beskriver väldigt bra, det är ljuv musik, därför att det är precis så. Möjligtvis skulle man kunna addera när Linda Modig säger att det här är viktigt för Kiruna och Malmfälten. Ja, det är det. Onekligen. Norrbotten, absolut. Men jag skulle nog säga att det till och med är viktigt i ett europeiskt perspektiv. Därför att det som LKAB idag gör, förutom att vara största producenten av väldigt fin järnmalm, Europas största. När man lägger upp sina planer, både när det gäller att bli av med koldioxidutsläppen i den direkta produktionen, men också börja titta över sina slagghögar och tittar på de innovationskritiska mineraler och metaller som vi ju vet kommer att behövas. Oavsett om vi ska ha elbilar, eller vindkraftverk, eller solceller, eller allt det som krävs för en storskalig elektrifiering av vårt samhälle. Som i sin tur är fullständigt nödvändigt om vi ska kunna hantera den här klimatkrisen vi har skapat på ett sätt som också ser till att jobben växer fram, ser till att tillväxten tilltar och därmed att vi också kan garantera välfärden för våra medborgare. Jag är väldigt stolt över det arbete som LKAB gör.
Och jag kan försäkra Linda Modig om att vi i likhet med alla andra statliga bolag har en ganska tät dialog både via departementet men också via minister och statssekreterare. Jag träffade faktiskt LKABs ledning så sent som denna vecka både för att efterhöra hur det går men också naturligtvis om en del av de förutsättningar och utmaningar som finns. Jag behöver inte tala om för Linda Modig, hon har ju både jobbat på departement och är ju en erfaren politiker med stor kunskap. Att jag kan ju inte gå in som minister i ett enskilt fall, en domstolsprocess. Men jag måste ändå säga att jag känner ändå stor optimism inför det som händer. Både när det gäller den direkta verksamheten men också det arbete som LKAB är involverad i när också ställa om andra branscher. Som i sin tur är en förutsättning för att till exempel fordonsindustrin, en annan väldigt viktig industri för Sverige, ska kunna bli av med sina utsläpp till exempel. Så svaret på frågan, Linda Modig, ja, vi för en kontinuerlig dialog. LKAB är ett väldigt fint bolag som bidrar redan idag till väldigt mycket av det moderna samhället och den välfärd som vi har, både i form av jobb och goda resultat, men också de planer som finns när det handlar om att kunna ta det här steget, svåra steget men ändå nödvändiga steget, att bedriva en framgångsrik verksamhet på ett sätt som inte adderar till de enorma klimatproblem vi redan har skapat. Ja, jag tycker det är väldigt spännande för det arbetet och jag ser också fram emot att göra det fortsatt. Kanske från sidlinjen men på ett annat sätt men ändå oerhört spännande. Tack. Tack för det, Linda Modig, Centerpartiet. Varsågod. Tack fru talman och tack näringsministern. Ja, det är ju stora språng bolaget står inför med ny teknik, automation, digitalisering med den här nya vätgastekniken som ska framställa den koldioxidfria järnsvampen i industriell skala. Så ska samtidigt också kritiska mineral, precis som näringsministern påpekade, utvinnas ur gruvavfallet. Samtidigt så ska LK bryta malm på större djup än någonsin. Uppemot 2000 meter under jord. En tredjedel av den el som produceras i Sverige kommer att krävas för att klara uppskalningen till en lönsam industriell produktion av koldioxidfri järnsvamp med vätgasteknik. Produktionen och distributionen av el utgör därför en betydande utmaning. Idag tar Norrbotten ledartröjan i den globala omställningen av järn- och fossil- och stålindustrin till fossilfria processer där man nyttjar just vätgas istället för kol för en fossilfri stålproduktion med satsningarna på H2Green Steel och hybridinitiativet som LKAB, Vattenfall och SSAB har samverkan kring. För att bemästra den här teknikutvecklingen som krävs, för att säkerställa brytningen ner till befintliga huvudnivåer och för att utvecklas som bolag så är ju tillgången till kvalificerad arbetskraft helt central. Bolaget lever i symbios med sina samhällen och verksamhetsorter i Kiruna, Svappavaara och Malmberget. Ska bolaget kunna konkurrera globalt om arbetskraften i ett läge där hela Norrbotten växer och kompetensförsörjningen redan idag är utmanad och ansträngd så krävs att bolaget också tar sitt samhällsansvar och fortsätter att bidra till attraktiva och levande samhällen i samspel med invånarna, kommunerna och de lokala näringarna. Det är utmanande för såväl bolaget som kommunerna med sina demokratiskt valda företrädare att på bästa sätt tillvarata sina respektive intressen och samtidigt samverka och samspela. Det kräver ett stort mått av ömsesidig respekt, förståelse och ödmjukhet inför varandras roller, behov och förutsättningar. Den avgörande framgångsfaktorn om all innovation och alla tekniksprång lyckas är dock effektiva och rättssäkra tillståndsprocesser. Bolagets vd Jan Moström skriver i koncernchefens kommentar i förra årets års- och hållbarhetsredovisning, citat: LKAB står inför en rad svåra utmaningar där utdragna och oförutsägbara tillståndsprocesser har en speciell plats. Det vi efterlyser är inte mildare miljö- och klimatregler utan förutsägbarhet genom effektiva och rättssäkra processer som sätter miljön i centrum. Slutcitat. Som näringsministern är plågsamt medveten om är det inte bara Jan Moström, LKAB, Centerpartiet, gruv- och mineralbranschen eller en stor del av Sveriges riksdag som efterlyser och begär just tillståndsprocesser som är effektiva, rättssäkra och förutsägbara. Min fråga till näringsministern är därför hur regeringen möjliggör för LKAB och Sverige, hela gruv- och mineralbranschen, att kunna ta den här ledande rollen i en nödvändig global omställning. Tack. Tack så mycket, näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Linda Modig, för den viktiga frågan. Du kan addera också mitt namn på detta.
Det är ju mot den bakgrunden som svar på frågan. Det är mot den bakgrunden vi nu tittar över. Såväl minerallag som miljöbalk och annat. För att just skapa den här förutsägbarheten och robustheten i systemet. Det är ju precis min bild också. Inte bara LKAB utan också andra svenska företag som efterlyser den här typen av förändringar. Gör det ju inte därför att de vill smutsa ner miljön eller tror att det vore en hållbar väg att hålla på för att rena vatten eller luft. Utan tvärtom. De är nog, ser det som en viktig del av sin konkurrensfördel gentemot internationella företag att de är just hållbara här. Därutöver, och jag tror att det är minst lika viktigt och jag tror också Linda Modig håller med om att utöver reglerna, för att det är ju lätt att vi som politiker i regering och riksdag gör en förändring i en lag eller en förordning och tänker att nu har vi gjort det. Jag tror att det är lika viktigt att också följa upp implementeringen av dessa regler och lagar i senare skeden. Därför att min bild är ju att med samma regler så verkar hanteringen ske väldigt olika beroende också på vilket län du är. Vi kan ta exemplet med Northvolts etablering i Skellefteå som ju med samma miljöbalk och samma minerallagar och med samma egentligen lagar och förordningar gick väldigt mycket snabbare än vad till exempel det finns exempel norr om länsgränsen. Så att för mig är det viktigt att både nu titta och göra en översyn av regelverket i akt och mening att just skapa den förutsägbarhet och effektivitet vi pratar om. Men också följa upp detta i arbete med länsstyrelser, med statliga myndigheter och kommuner. Och det arbetet pågår också. Därutöver har vi också tillsatt en särskild samordnare därför att det är ju väldigt komplicerade sammanhang det här. Sen är det ju också så, kunde inte annat än när jag lyssnade på Linda Modig beskriva kompetensproblemen med kompetensförsörjningen att minnas på den tiden vi var studenter vid Umeå universitet hur läget var i Norr- och Västerbotten. Det var ju precis tvärtom. Antalet arbetstillfällen minskade och därmed så blev ju ofta lösningen för många människor att då antingen flytta tillväxtorten Umeå var nog en av få orter i norra Sverige som växte, annars flyttade man söderut. Nu är vi i ett helt annat läge och det är klart att det är en stor utmaning, men det är också ljuv musik att det är så. Att antalet arbetstillfällen överstiger antalet människor som idag finns där. Och det är klart att lösningen är att vi hjälps åt för att se till både inom landet men också internationella migration. För det är klart att det kommer vi behöva också kvalificerad arbetskraft som kommer till alla de fina industrier som nu växer fram. Som alla egentligen har samma riktning, nämligen att ställa om och vara först där, first mover fördelen och se till att på det sättet stärka konkurrenskraften. Det kommer vara en stor utmaning därför att hade det bara varit ett företag, LKAB eller Boliden eller Northvolt, ja då kanske man hade kunnat hantera det. Men nu är det tack och lov så att det är så mycket investeringar som sker samtidigt och ingen av dem kommer kunna klara det av det helt själv. Det är därför vi jobbar tillsammans, både via våra myndigheter, via vår samordnare men också ibland i direkta satsningar. Och jag ser riktigt fram emot att följa det här arbetet därför att som sagt, jämför jag med det 90-talet och hur det var när jag verkade och jobbade i Norr- och Västerbotten så är det en helt annan anda och det välkomnar jag verkligen. Tack för det, Linda Modig, Centerpartiets slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Låt mig återkomma till det faktum att LKAB bland statens 46 aktiebolag inte är något dussinbolag. Därmed är inte sagt att jag betraktar de andra hela och delägda statliga bolagen som dussinbolag. Men LKAB intar en särställning när det kommer till Malmfältens, Tornedalens och hela Norrbottens framtid, nutid och hela utveckling. Och även om näringsministern har tillkännagett sin avsikt att lämna över stafettpinnen över näringspolitiken och näringsdepartementet inom kort så vill jag ändå ta tillfället i akt att uppmärksamma näringsministern, hans efterträdare och medarbetare på departementet om ett antal förhållanden som ändå inger mig och allt fler med oro. Det första har vi redan diskuterat, tillståndsprocesserna. Det andra det är ju bolagets styrning och ledning. Man kan fråga sig om bolaget har det fokus som krävs på kärnaffären, produktionen av järnmalm och specialprodukter i malmfälten. Har bolaget det fokus, den förmåga, det förnuft och känsla som krävs för att vara en konstruktiv samarbetspartner till Kiruna och Gällivare kommun? Tonläget i brev från bolaget till kommunledningen i Gällivare inger oro. Vad händer med jämställdheten i bolagen?
Det ökar bland alla medarbetare, men i koncernledningen går det rakt motsatt ledning. Nyligen har den sista kvinnan i den 8 personer starka koncernledningen aviserat att hon slutar på LK och går vidare. Hur följer regeringen upp LKs arbete med att vara föredömligt och en föregångare när det kommer till den särskilda betydelse det statligt ägda bolagen har? När det kommer till miljöhänsyn och socialt ansvarstagande, så som etik, arbetsvillkor, mänskliga rättigheter, bekämpning av korruption samt jämställdhet och mångfald. Ska bolaget vara trovärdigt som ett föredöme när det kommer till jämställdhet och mångfald, kanske det är rimligt att det också syns i bolagets koncernledning. Har bolaget fokus på sin roll som aktör i Norrbotten och utgår bolaget och koncernledningen från huvudkontoret på Varvsgatan i Luleå? Varför växer i så fall kvadratmeterytan på Klarbergsviadukten i Stockholm? Anser verkligen näringsministern att den ägarstyrning som regeringen idag bedriver är tillräckligt aktiv och ändamålsenlig? Tack för det, näringsminister Ibrahim Baylan. Slutanförande, varsågod. Tack, fru talman. Jag skulle inte heller vilja benämna något av de bolag som staten är hel- eller delägare i som något dussinbolag. Men det är klart att skogen, malmen, vattnet har ju en särställning både i storlek men också i betydelse. Det vill säga Vattenfall och LKAB och Sveaskog är ju just sådana bolag som ju har en särställning både som storlek men också i kraft av vad det är de ägnar sig åt. Och just de här bolagen har vi ju en kontinuerlig dialog med alla bolag. Vi äger dialoger flera gånger per år. Jag brukar dessutom själv jag brukar vilja delta med de största bolagen åtminstone en eller två gånger per år. Och det gör jag därför att det är väldigt viktigt med en rad frågor. Och det är klart att frågor som jämställdhet har ju legat högt på agendan och ska fortsätta göra det. Eller frågor som handlar om miljö och hur man följer upp detta. Frågor som handlar om villkoren för de här företagen. Inte minst i den närmiljö som man agerar i är också sådana centrala frågor. Linda Modig som ju själv har jobbat på näringsdepartementet vet ju mycket väl att det här är ju ingen statisk verksamhet. Utan ägarstyrningen har ju utvecklats väldigt mycket de senaste decennierna och kommer fortsätta göra det. Därför att det är ju så att även om man tycker att man har nu en modell som hanterar de problem som finns idag eller potentiella problem, så vet vi att verkligheten förändras. Våra värderingar förändras, våra mål förändras och därför behöver också ägarstyrningen ständigt utvecklas. Jag tycker vi har utvecklat den väldigt väl, men den kommer fortsätta behöva utvecklas i ett samhälle som ju är satt i ständig förändring. Tack, fru talman. Tack för det, och därmed är debatten med anledning av interpellation 51 av Linda Modig, Centerpartiet, angående framtiden för LKAB och samhället.